Hallå där Swish Afifa här! Och välkomna till det efterlängtade episodet, i alla fall för mig. Det här kommer att vara ett helt live episod, fem eller tre matcher jag har inte bestämt mig än. Men jag kommer att spela tre eller fem matcher live och eh, ni kommer att se mina reaktioner. Och Det kommer inte vara ett episode, så här två timmar långt episod, utan jag kommer såklart edita in highlightsen. Så vi kör direkt här, vi är i division 2. Och vet ni inte vad division 2 är så vet ni inte det. Nej, jag eh, Division 2 eh, och jag har en vinst som ni såg i förra episodet. Och eh, nu kör vi helt enkelt. Nu ska vi vinna den här divisionen. Så vi möter ett eh, Liga liga BVA lag eh, Väldigt fint 4, 2, 3, 1 eh, Liga BWA-lag helt enkelt. Om de här episoderna blir jävligt gillade, eh, alltså att det är väldigt många som tittar på dem, så kommer jag kanske köpa en facecam så det kanske blir ännu roligare och se mig ragea på riktigt för antagligen kommer det bli rage för det är division 2. Men nu kör vi! P check. Gondogan. Gondogan är helt fri! Skjut Gondogan! Skjut! Skjut när jag säger att du ska skjuta. Fint passningsspel gubbar! Åh det är fint! Det är riktigt fint! Boateng! Fake shot in! Såja, du är helt fri! Skjut! Yes! Yes! WOM Kevin Prince Boateng, sjunde minuten. Han visar var skåpet ska stå. Vi ska vinna den här divisionen. Jag bryr mig inte. Eller jo, jag, alltså, jag vet inte vad det här var. Men fint mål, fake shot, Stenåtskott, ingen chans för målvakten. Två vinster ska vi ha nu. Plaszikowski, djupled till Aboumiyang, helt fri. Inåt, skjut. Ska... Åh, oh, nästan 2-0. Väldigt nära 2-0, Aboumiyang. Jag tror jag säger det fel, men jag vet inte. Hörna, Alaba. Fynik. och bra räddningen. Har krossat de här första minuterna. Hoppas på 2-0 mål så att jag kan känna mig lite säker. För ett mål räcker inte. Men en till hörna, Alaba. Eh, Okej, okay, Hummels, bra jobbat. Mandzukic, helt fri. Han är inte den snabbaste. Kom igen Mandzukic. Chippa. Det där är världsklass! Absolut världsklass! Världsklass, jag vet inte vad det där var. Världs, världsklass! Mario Mandzukic så han heter, va? antagligen. Ett väldigt fint mål. Det där är en perfekt chip Nej! Vad händer nu? Snälla Fifa att inte i mitt spel som har kraschat. Jag har inte kraschat här. Snälla! Snälla, snälla, snälla! Jag leder med 2-0. Jag leder med 2-0, jag krossar honom totalt. <tryck> vad fan! Ser du nu, nu fattar ni vad, nu, vad... Fan, alltså. Det här är ett skämt! Match... 2 Snälla krascha inte snälla. <tryck> Hur fan? Oh. Nej, men krascha inte snälla. Goodison Park 0-0 Snälla krascha inte efter 2-0. För att eh, den matchen hade jag vunnit. Eh, tror jag faktiskt. För att det kändes väldigt, väldigt bra. Eh, men det här känns också jävligt bra. Royce Fake shot. 1-0. Alltså det här, är, det här är så livet fungerar. Går det då alltså, krascha, det match. Karma nästa. Jag vet inte vad det här var, men 1-0 3 minuter in. Det enda jag hoppas på nu är att det här jävla spelet inte kraschar hela jävla tiden eh, som man säger på ren svenska. Eh. För jag spelar väldigt fin fotboll, som ni märker. Blir det mål nu? Det där är absolut... Yes! Det där är världsklass! Jag, jag vill inte skryta, men det där är... En av snyggaste målen! En av absolut snyggaste målen jag någonsin har gjort! Rent passningsspel, one touch, one touch mål! Det där är helt jävla sjukt! 2.05 minuter in. Jag tror inte att han här var med på detta, inte jag heller, men det där är helt jävla sjukt. Nej, vad fan! Åh! Oh, bort med den. Eh, och, och, vad var det där? Fan mot jag hade. Jag tror faktiskt han var offside eller någonting. Men benteckaren var ett helt fri antagligen 2-1. Nu börjar han komma in i matchen känner jag. Nej, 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 nej. Ohoho. Stolpen igen. Haft lite tur. Inte bara lite, jag haft mycket tur. Fin passning. Fint. Ramirez 2-1. Tack! Tack! Alltså tack! Vilken fin passning det där var. Uh, det, där var, alltså det där var världsklass Santana, jag tycker faktiskt det var världsklass. Och nu är det match igen. Jag leder fortfarande, men... Uh, det är inte det bästa att få två snabba mål, för att då kanske man tappar fokuset. Uh, och... Ja. Uh, det vill jag verkligen inte göra, men här ser vi Royce. Han kan göra magi. Vet inte varför inte Aboumiyank sprang. Man ska springa i de lägena så att jag kan passa igen, men han bara stod stilla. Åh! Oh! Flip Santana! Så går det till när Flip Santana är mål. Och det där är ett fint mål faktiskt. Han får lite turligt på returen, men tur ska man ha om man ska vinna ligan. Tur måste alla ha om de ska vinna ligan. Fint mål. Kontringar. Jamata igen. Nej, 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 nej! Domaren, nu, nu känner jag att det där var fel beslut, va? säger också nej. Jag säger nej, fan Persi, alla utom fan Persi, jag har sagt det flera gånger nu. Han går vänster, han går höger och... Eh, Titta på skärmen vill man inte göra nu, men 3-2. Jag har faktiskt aldrig bytt nummer eller någonting, jag bryr mig inte riktigt om numren. Nej, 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 Åh, Ben Tecker, för fan! Hur kan det stå 3-3? Jag vill bara säga det att det som kommer hända nu kommer kanske inte vara det, mest, det bästa som har hänt någonsin men det är så 3-3 och gissa vad som kommer hända. Jag kommer inte bli så jätteglad och det är precis det ni kommer få se nu. I fan! Jag vet inte vad jag ska säga om det. Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga om det. Vad är det där för jävla Så det var det, det var min live-commentary, för att eh, jag stängde faktiskt av bara videon, för jag var riktigt irriterad och jag glömde faktiskt säga hej då Så jag tänkte det är lika bra att göra det nu, det kanske är ett konstigt sätt att avsluta en video på. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte den här videon. Hur dåligt den gick på den sista matchen, så tycker jag ändå att det var ett helt okej okay episod. Eh, och jag kommer försöka att eh, inte göra sönder... Jag eh, gör sönder mina grejer, för att jag vill bara säga att ingenting gick sönder. Eh, ingenting, så det är okej. Okay. Eh, utan jag kastar bara kontrollen i väggen och eh, ja, det hörde ni. Men jag hoppas ni tar om detta episodet och vi ses. Hejdå!